Ja, men ska vi beta av det lite nu, den här 230-grejen? För att, säg under min karriär att jag hoppat mot 100-150 höjdhoppare som hoppar 230. Det kan stämma. Då ska jag tydligen ge honom någon jättecred för att han hoppar 230 liksom. Okej, att han är svensk, men jag ser inte 230 som någon drömhöjd på det sättet. Så jag ser inte varför jag skulle göra en massa frivolter för att han hoppar över 230 fler gånger än mig. Däremot så tror jag att hade han bara släppt den här maniska grejen och hoppat 2,30 fler gånger än mig, då hade han kunnat hoppa betydligt högre. Kanske 2,42. Ja, men jag menar, jag har ju ett 10-snitt och ett 20-snitt som är betydligt högre än hans, va? Men däremot fattar jag inte varför han inte flyttar den här drömgränsen som han anser att 2,30 till 2,25 istället, för det har han ju tagit betydligt fler gånger. Han anser ju att alla dessa OS och VM och EM-medaljer väger betydligt mer än ett enskilt hopp, men det kan du inte göra, för då hade du ju aldrig hetat höjdhopp. Det är därför det heter höjdhopp. Annars hade du hetat jämnhopp i så fall, om det var det hade handlat om. För mig är 2,30 inte en världshöjd. 2,42 är en världshöjd. Och det har jag hoppats.